Melissa Petrén, 45-24 mot Slovakien, klar för VM i Japan. Hur känns det? Det känns jättekul såklart, och det var kul att vi kunde gå in och göra en minst lika bra match den här gången. Så det känns skönt. Hur resonerade ni innan matchen? Ni kom med 15 måls försprång inför den här matchen. Vad gjorde ni för att gå in och motivera er? Nej, men jag tror inte det är så svårt. Vi pratade om att vara här och nu och att det är viktigt med vinst oavsett alltså resultat. Och alla var motiverade och bara körde på, så det var kul. Vad gjorde att ni vann idag och kunde dra ifrån så mycket tidigt i matchen? Men jag tycker vi fick träff på dem bakåt och Burre stod bra, och så fick vi massa kontringar och andra fas som vi tryckte på, lite enkla mål, och då rann det iväg där i början. Du landslagsdebuterar i Sydkorea. Nu har du chansen att vara med och slåss om en plats i VM i Japan. Hur gärna vill du dit? Nej, men det är såklart man vill dit, och det jag har drömt om sen jag började spela handboll och ta på mig den riktiga landslagströjan. Så det är klart att jag vill dit och vill slåss om en plats där. Hur har det varit för dig de här två veckorna att komma in som relativt ny i landslaget och få mycket speltid, mycket ansvar? Jo, men det har varit jättekul, och jag kom inte hit med några förväntningar om hur mycket jag skulle få spela, eller jag bara har kört på träningarna och matcherna så bra som jag har kunnat, och det har känts bra under hela tiden, så det är skönt.